Marcus, 2-2 här i Slovenien. Vad säger du om de här 90 minuterna? Ja, det var lite varmt för att spela fotboll. Så om man brukar inte ta upp vädret efter en match. Men just idag så tog det hårt på båda lagen. Så därav en sån match där det inte blev mycket pressspel från någon av lagen. Och tempot därefter kanske. Var laget ganska bra resultat borta och... får avgöra detta hemma. Samtidigt kanske vi vill skapa lite mer än vad vi gör och släppa till lite färre chanser. Johan har varit lite för viktig nu idag och mot Sirius än vad han ska behöva vara, så vi är glada att vi har han. Men ändå två bortamål här i en tuff bortamatch, det är väl ändå bra? Ja, de är ju betydligt bättre än man kanske trodde från början när man hörde trea i slovenska ligan liksom. Så att duktigt fotbollslag, speciellt på ena kanten, på vänsterkanten där de gör det 2-1 målet som är ganska bra. Så att när överlag, men när det är en sån här dag där man inte kan gå upp i press och få sjunka ner, så kanske vi inte kan spela exakt den fotbollen vi själva vill. Och då, när man tittar tillbaka, så en mindre bra prestation men kanske ändå ett helt okej resultat. Vad ska vi göra nästa vecka för att ro hem det här dubbelmötet? Ja, nej, det är klart, pressar betydligt högre, spelar betydligt bättre. Så att, men så är det ute i Europa, och det bevisade vi förra året att vi är väldigt duktiga på att spela på resultat också. Och som vi såg på slutet så gick vi inte riktigt för att göra det, utan vi insåg att vi tar gärna med oss 2-2 hem. Tack så mycket. Tack.